Du finns inte. Försvinn. Sandra, mamma och jag pratar om att jag ska flytta hem nu igen. Jag såg Sandra på skolan förut idag. Du har tagit tillbaka henne 100 gånger. Alltså, jag tror hon behöver en pappa. Det känns som att jag kanske har förstört mig genom hela tiden var borta. Maria, det här funkar inte längre. Jag stannar och ser vad. Det tecken han uppvisar kan tolkas som paranoid schizofreni. Det är slut, kan du inte fatta det? Va? Du... Stick, säger jag! Hon kommer vara otrogen igen, fattar du väl? Hon är ju fan en patologisk lögnare. Fattar inte du att det är något fel i huvudet på honom?